Det är inte ofta en dikt får chansen i Melodifestivalen, men i år är det precis vad som har inträffat. Det är poeten Marco Reingold som har skrivit nästa bidrag från början, alltså en dikt som han bad sin kompis tonsätta. Mm, och det blev så bra så att nu är de med i Melodifestivalen. Melodi nummer 6, Tidig är tiden, och kompisen, det är Rolf Karlsson. Musiken är det enda som jag kan vara riktigt säker på att jag är, att jag har. Det krockar lite grann med de här planerna som man har. Att jaha, det var så här det gick till. Det var genom Melodifestivalen som man så att säga skulle möta sin stora publik första gången. Det viktigaste är ju att ha ett ämne som man känner är angeläget liksom att ta upp, va. Melodifestival låt kanske inte nödvändigtvis måste handla om kärlek. Men jag tror att det kan vara bra om det handlar om kärlek. Dagen är svunnen, stunden är vunnen, vunnen för livets förtrollningskraft. Minnena tjusar, ständigt berusar, lekande, smekande vår melodi. Tidig är tiden, tidig är stunden, tidig är hjärtats stämningsmusik. Kärleken randas, flämtande andas, dansande, sjungande vår melodi. Kvällen är svunnen, tanken försvunnen, minnet till glömskans menaferi. Ångesten gömmer, hjärtat förglömmer, dansande, lekande vår melodi. Tidig är tiden, tidig är stunden, tidig är hjärtats stämningsmusik. Kärleken randas, väntande andas, dansande, sjungande vår melodi. Dansande, sjungande vår melodi.